är då liksom en, vad ska vi säga, en jätteproduktion, en stor monsterproduktion i spelvärlden. Vi ska gå från detta till kanske raka motsatsen, va? Vi ser lite mer actionscener här från spelet. Så det här är ju då actiondelen, inte den här storydelen. Från något jättestort. Det här kan jag tänka mig att det suttit kanske mellan 200 och 400 man i flera år och jobbat med spelet. Jag vet att bara 40 pers har jobbat med själva storyn och filmsekvenserna. Från detta monstruöst stora och bra också i det här fallet till något jättelitet. Ett svenskt företag som heter Time Trap som, om jag fattar saken rätt, tröttade på den här typen av stora produktioner och startade eget här för ett tag sedan. Och nu släpper ett indiespel som man laddar ner från nätet. Indiespel, independent, alltså... Och verkligen i ordets rätta bemärkelse. Alltså independent, man har inte ett förlag, man gör det på egna ben, man till och med publicerar det själv. Då kanske man gör det via en portal eller en nedladdningsportal. Vi snackar alltså om legal nedladdning. Men det är fortfarande så att det är inget förlag emellan. Och då har de gjort ett plattformsspel, det vill säga plattformsspel där det här klassiska Super Mario-läget då du tar ifrån vänster på skärmen till höger. Och, så som i spelens begynnelse nästan. Ja, och det syns ju här väldigt tydligt vad det handlar om. Men väldigt vackert, väldigt... Alltså, jag läste på hemsidan, då står det bara att de vill göra spel som går tillbaka till det här roliga, enkla. Och det är verkligen vad man känner med det här. Det är jätteroligt. Det är, även fast det liksom följer ganska de här mallarna för plattformsspel. Så det händer hela tiden saker. Det är roliga saker. Du liksom hela tiden får den här en bana till. Kan jag inte ta den där, vad det nu är, nöten eller rubinen eller vad man nu ska plocka. Men du, alltså det är tillbaka till det här enkla och basala så som det kanske en gång började. Men den här nya tv-spelsgenerationen, vill de ha det så då? Jag tror att det är dubbelt. Alltså, det här vänder sig till, det här är ett ganska enkelt spel som vem som helst kan plocka upp. Men det finns en ganska stark retrotrend bland spelare. Alltså tillbaka till det här basala, enkla. Och även de mest avancerade spelen har ju i grund och botten en enkel spelmekanik. Alltså det finns någonting där som är ganska enkelt. Så det här är ju väldigt retro, det ser ju väldigt gammaldags ut. Men själva spelmekaniken och det man gör är ändå modernt. Och grafiken är modern och hastigheten och tänket är modernt. Och det här är alltså ett nedladdningsbart spel som kostar kanske en hundring eller något sånt. Köper folk det då? Är det här liksom gångbart med nedladdningsbara spel? När det gäller PC så tror jag det. För där är folk vana vid att ladda ner från nätet direkt till datorn. När det gäller de här nedladdningsbara till Xbox och PlayStation 3 verkar marknaden vara lite segare. Men att det här kommer, det är inget snack om saken. Det är helt enkelt för dyrt att distribuera sådana spel. I en box. Och även miljöhänsyn och sådant som kommer göra att det här blir stort. Men det är väldigt kul därför att det finns ju... Det här jättespelet kostar enorma summor, stora risker. Så finns den andra trenden där mycket kreativitet kommer fram. Några få killar kan tillsammans, för ofta killar, göra de här spelen, publicera dem. Det låter som du tycker att de har lyckats. Ja, det här får faktiskt en 4 av mig. Och man kan bara, vi skriver på hemsidan vart man kan ladda ner, annars får man ju söka på Emberwind och fixa det. En 4 för svenska Emberwind. Alltså. Kul. Du, 2,5 veckor kvar nu bara till OS i Vancouver. Och vad kommer då? Ja, det kommer ett Vancouver 2010